Klappar till mig, ja. Jag hoppas ni köpte mig också, ja. Hoppas. Men baba, vi är era barn. Det är ni som köper julklappar till oss. Och köpte en jävla skitidiot. Förra året jag köpte till er de cykel från er data. Om ni ville, du och din fulla bror, ni kunde skjutsa varandra på den. Ni blev inte nöjda. Men vad var du fått löft ifrån? Baba! Den där cykeln var ju redan våran. Vi baxar den sen du färgar om den. Ola, nu köpte din jävla hajwa. Vet du hur mycket den där månader färg kostar? Har du jobbat för er i onödan eller? Wa-wa-ele, ja. Vad du sa, du sa, ja. Jag får hela verk. Och vem är du? Svär inte så mycket, jag var ju för man, ja. Attas! Och vem är du för kvinna? Attas! Jalla, nu det räcker, tjafsa. Imorgon det är julafton, vi ska vara glada. Hemma i byn vi hade inte jultomte, julgran, julklapp. Ni ska vara nöjda med er liv. Wallah, han har rätt, ja. Baba, kommer jultomten komma och ge oss julklappar imorgon? Kanske han kan, ja. Wallah, hon, vadå kanske? Varför du lurar vårans barn? Jag ber dig, baba, snälla. Snälla, baba, tomten. Baba. Jag orkar inte ditt för khatune. Snälla, baba. Baba. Snälla. Jag ber dig, baba. Baba. Snälla. Det är alla kollegor, barn. Det är sett nu, gå så. Baba, har inte jag. Stäng! Ja. Fahmi, Hamidia. Har ni inte glömt något? Varför? Ja, just det. Ja, Khatun, varför du säger till våra barn jultomten ska komma? Ja, du måste ha lite hjärta! Hjärta! I våran tid det fanns inga tomte! Men du måste låta våra barn få njuta lite, va? Men nu, ja, Khatun, vi måste fixa jultomte. Hur ska vi göra? Jag vet inte. Kanske du kan? Jag? Ja, du! Ja, är du dum? Du får vara tomte, ja, du har mer skägg än mig här. Jag trodde du tyckte om min skägg! Förlåt, Khatun, förlåt. Okej, jag lovar, jag ska vara tomte. Förlåt för mig. Jag ska vara tomte, jag lovar. Förlåt, okej? Förlåt, det var inte meningen. Jag vill inte säga så till dig. När skulle tomten komma? Och var det pappa förresten? Pappa, han skulle tanka bilen! Ja, han skulle tanka bilen!
Yes. Hoppas han hittar bra julklappar, ha. Hoppas han inte är lika snål som pappa. Allt det här är ditt fel, jävla idiot!